Och jag skulle vilja passa på att visa dig lite vilka effekter det har. Om du följer med här. Så om vi skulle ta det lite topp från topp till tå, vad som händer. Så det som påverkar då, hjärna till exempel, då har man koncentrationssvårigheter, minnesstörningar. Vi går vidare ner till blod, då har vi alltså en påverkan på immunförsvaret. Man får lättare infektioner. Vidare sen till muskler som inte ser så tydligt utmärkta på den här. Men alltså kontrollen mellan hjärna och muskler försämras. Alltså koordinationsförmågan är klart försämrad också. Alltså. Dessutom ökad risk för hjärt-kärlsjukdomar, fetma, diabetes. Som du märker va, så är det här alltså grundläggande funktioner. Alla de påverkas om man får för lite sömn. Gabriella, minst 7 timmar måste du sova. Ja. Och titta vidare på programmet så kommer du få de bästa.